välkomna till GTA! Nämen, välkomna ska ni vara! Hej på dig, softies! Tjur du! Slipstreamen är inte trasig, du är trasig! Aj! Det är du! I see you! Nej, det är det inte! I see you! Han också. Gandalf! Softies! Oh, jävlar! Kolla hoppet! Du missar checkpoint, du åkte ut. Shit! Har jag sagt att slipstream är trasigt? Ja, men vad gör du där? Jag slippade! Varför gjorde du det? För att slipstream är trasigt! Ja, men, ja, jo, men varför? Inte vet jag, för Rockstar suger. Nej, ja, det är sant faktiskt. Och för att du väljer där jämt. Hallå! Det är de två. Hallå, inte klaga nu på vippet. Och slipstream, vad roligt! Det ska vi ha! Ja... Det blir ju roligare då! Så där pratar faktiskt inte jag. Jo, så där låter du när du sitter och väljer inställningar i racen. Vad heter det två varv? Det är ju snart mål. Svampis! Hoppar du ut nu. Hoppar du ut nu. Hoppar du ut nu. Ah, fin flipp. Not! Ja, den åkte jag ut på också kan jag säga. Ja. Vadå snart mål? Ja, det, ja, ni ligger så långt före och jag var i mitten så jag tänkte att... Nej, fy fan, nu är de två pers här. Här ligger det paraply. Åh, jävlar, vad jag lättar på paraplyet! Alltså, Gandalf, ditt lilla rövtrask, vad var det det bra för? Vad är det nu? Vadå paraply? Du menar parasol menar du kanske? Nej. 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 Säger jag paraply så menar jag paraply. Ja. Varsågod. Oj, vad snäll du är. Så, där. Det, på något sätt så lät inte det jättesnäll. Jag vet inte vad jag gör. Det lät inte som att du hjälpte någon där, kan jag tycka. Jag skulle behöva sova lite. Svar ja. Ja, 42 sekunder efter. Oh yeah. Det lät liksom inte som att du hjälpte någon där. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Jag måste sluta betta på mig själv. Jag bettar också på mig själv. Jag kan ju lika gärna bara elda upp pengarna direkt istället. Ja, du säger det, men jag tycker att det är fan. Nu kom de i mål. Helvete också. Som sagt. Fick en stabil tredje placering istället. 40 sekunder efter. Kommer jag hinna i mål? Ja, det kommer du. Ja, det är klart. Fan också! Käften, Gandalf. Det var inte GG. Du var puttas. Good game. Jag ska putta ut Gynnelf i nästa video. Nästa race med det. Ja. Kan vi köra en DP? Kan vi inte göra det? Vi kör DP på Gandalf för nästa race. DP starten direkt. Ja, det tycker jag definitivt. Rätt ut med han bara. Ja, det låter som en bra idé. Så där då. Ska vi köra en liten DP här? Ja. Låt dem oss. Tyvärr ligger jag ju etta här så att det är väl jag som kommer få skit. Ja, jag ligger fyra. Vart ligger Gandalf då? Tvåa. Nej, det där är ju jag! Åh, käften! Vad gör du? Det dummaste jag har sett! Då har du sett mycket. Ja, precis. Ja, vad gör du här bak? Jag blev snurrad. Vi skulle ju köra DP, sa vi ju. Ja, varför körde du på mig för då? Ja, men jag försökte ju träffa Gandalf långt framför dig. I helvete att du gjorde, det var ju inte ens nära. Jo, jag försökte träffa Gandalf här långt framför dig. Ja, då var du väldigt dålig på att köra bara. Nej, ja. För det var fan 20 meter ifrån. Nej, det, du är dum i huvudet. Ja, och det är du med som körde på mig. Det är onödan. Jag körde aldrig på dig. Det gjorde du. Nej, det gjorde jag ju inte, jag försökte. Ja, jag på video. Försökte inte alls. Oh shit, Kivulf. Det är en Hornvarg 006. Vad konstigt, vi har en som heter 006 och så har vi en som heter 007. James Bond, gotta catch him on 006. Åh, vad kul! Rätt upp och ned, fick hon så hotig. Men nu kommer 007 här. James Bond, more than meets the eye. Åh, herregud. Nej. Softies! Ah, jävla bakhjul! Woho! Bakhjul jag med!
Jag missade den här checkpointen för jag åkte på bakhjulssidan. Gjorde du då? Ja. Men ge mig slipp här då. Här det jag behöver slipp. Nej då. Fuck that. Jag ska Gandalf, inte ditt lille råtta. Jag såg vad du skulle göra. Kör på jag dig. Jag är tvungen att sakta ner så att inte han ska hålla på och putta så skit när jag ligger på fucking sjätte plats. Jag brukar också sakta ner när jag ser att aha, det här namnet känner jag igen. Istället för att bara, nej men det blir nog inte en knuff, för jag tror människan vill köra om bara istället. Ja, precis. Aldrig att det händer. Det händer inte, för de offrar hellre sin egen plats. Japp. Om man inte heter Vox Sway och knuffar ut och ändå vinner. För man ja, det är lite weird faktiskt. Det gör det. Ja, det gör det faktiskt. My god, jag försöker lugna ner Gandalf lite här, men han är ju fan hormonstinn så det bara skriker om det. Ja, jo. Det är klart, det blir så i den åldern. Vad fan, han är väl typ 35 eller? Nej. Nej, 45 då? 23 kanske? Ja, okej okay då, det kunde varit rätt. Jag vet, jag måste fråga sen, men ja. Ja, jag tror det. Du har ingen aning, man. Nej, jag gissade bara. Det där med 45 var ett skämt, kan jag säga. Så att ingen blir kränkt här. Jag körde en legit gissning åtminstone. Ja, jag tror att han är 33. Man får gissa. Men vad fan? Nej, säger du, och sen sekunder efter säger du, man får gissa. Du är så jävla körd. Man får gissa bara det nära. Ja, jag vet ju inte vad som är nära. Du har ju ingen aning. Nej, det var faktiskt jag inte. Tror Gandalf är 33. Ja, okej. Okay. Och jag tror 23. Ska vi... Låt folk gissa i kommentarerna hur gammal Gandalf är. Skriv en siffra. Jajamän. Bara det är nära, annars får ni inte ha med. Ja, du får inte gissa på 33. Nej, det har jag redan gissat. Ja, och det är för långt bort. Ja, ni får inte gissa på 23 för det har jag alltid gissat på. I nedförsbacken så skulle jag svänga vänster, men det var för jag tappade liksom fotplaceringen. Inte bakhjul nu. Kontakten. Däckkontakten. Ja, men på... Snyggt, jag fastnade. Precis, nice. Precis innan målet. Ah, där som jag fastnade. Ja, på den där lilla bron. Ja, just det. Där fastnade jag med. Sweet att jag tappade min andra plats på det. Ja, det var gött åt det. Ja, det var det. Na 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 na, det var gött åt dig, chilla lilla Lulu, köpa liten låta. Tiger. Han släppte om mig innan målet. Nej, fy fan vad tråkigt. Ofta. Tiger är bäst, Tiger är bäst. Jävla dåligt. Det var allt för idag, tack för att ni har tittat. Ni får ge ett gärna, lämna lite tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång. Hej då.